Sluta. Ska inte säga fel! Du säger du inte väl! Kom här, du dum eller? Du är välkommen här. Och du papper. Nej. Ja. Åh, jag ska ju gå och gå dit! Du är hon så tur i tummen, för fan! Ja, du ska ju filma mig så jag ska gå och säga. Så jag tror att du ska försvinna! Vi måste visa. Aj! Men lägg av! Lägg av! Snälla! Lägg av! Så fin! Lägg av! Let's go!